Alltså jag kan ta på mig det här. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag har jag tänkt att vi ska göra en julifavoriter, för det är den... I inspelande stund så är det den 6 augusti. Tror jag. Det är lite blandade favoriter från juli månad som jag tänkte visa er här idag. Det finns inte så mycket att vänta på, så jag tänker att vi bara kör igång med en gång. Den första är den här kimonon ifrån H&M. Nu är den väldigt sned. Den första är denna leopardkimono ifrån H&M. Som ni ser är väldigt lång, flowy. Och knäpps med knappar fram. Det är väldigt svårt att visa upp en kimono på film så här. Men den är superskön. En av mina favoritoutfits med den här har varit ett svart linne, ett par svarta cykelbyxor, ett par stora boots med sockar och så den här över och så smycken och någon väska liksom. Den här har liksom gjort the centerpiece i många av mina outfits. Plus att den har varit så smidig att bara slänga på sig liksom. Den är fett snygg och jag är fett nöjd med den. Det har varit en riktig favorit den här månaden. Nästa klädfavorit i juli månad har varit t-shirtarna ifrån H&M's herravdelning. Jag har en att visa här, men jag äger, jag tror jag kom fram till att jag äger 5 eller 6 stycken. En utav dem, nu är den här väldigt skrynklig för den är helt nytvättad. En utav dem ser ut så här på framsidan och så här på ryggen. Det här är min absoluta favorit utav dem jag har köpt. Jag har denna, sen har jag en till med tryck på ryggen. En grön med en vit text, jag har en med Friends på, en bild när Joey ligger som mermaid. Och sen så har jag en gul också. Där det också är tryck på ryggen. Men denna, just för färgkombinationerna som ni ser, så har den de här snygga... där det går från blått till rosa till... Ja, eller från svart till blått till rosa till gult till lila. Och jag älskar de här färgkombinationerna som de har fått in på trycket här. Plus att det är fett snygg font och det är liksom bara... Ja. Fett snygga t-shirtar helt enkelt. Jag har köpt dem i storlek XL och eftersom det är herrstorlekar så är de ytterligare lite större. Än vad det hade varit om jag hade köpt en XL på damavdelningen. Och de har funkat perfekt som oversized t-shirt med ett par cykelbyxor, ett par shorts, en kjol, ett par jeans, vad som helst. Och jag har älskat de här. De är så sköna i kvaliteten, de är lätta att tvätta, de är bara top notch. Och har varit sommarens bästa plagg, utan tvekan. Vilket kanske är anledningen till varför jag har köpt himla många. Ah, okej. Nästa favorit. Är ett helt vanligt buckle-skärp, tror jag det kallas, va? Ser ut som en helt vanlig spännrem. Det är en sådan. Ett enkelt skärp. Och det är så snyggt att det hänger ner så här. Det här är från Mad Lady. Och jag tror att de var först med att sälja de här. Om jag inte minns fel. Och det här har jag använt till allt. Jag har använt det över t-shirtar. Ja, eller så här för att spänna åt midjan i t-shirtar. Jag har använt i alla mina byxor, i alla mina shorts, i alla mina outfits har jag använt det här skärpet under juli månad och kommer att fortsätta göra. Tills det blir omodernt, antagligen. Det är bara smidigt och just framförallt att det är så jävla snyggt. Lisa Ankarman har lärt oss vad som är snyggt och inte är snyggt och det här är snyggt. Det är skitsnyggt. Nästa favorit är ett par solbrillor. Just detta paret är från Junkyards egna kollektion. Och det vet jag för att det står Junkyard på sidan. Och de ser ut så här. Lite cat-eye-formade skulle jag säga. Men inte riktigt så slim som, som många andra är. Utav cat-eye-modellen liksom. Utan de här är lite mer... Inte robusta. De är lite bredare i formen. Men de har det här cat-eye-liknande på kanterna. Eller vad man nu ska säga. Jag tycker de är rätt kaxiga. Och rätt snygga. Rätt kaxiga. Nu kommer jag gå över till min favorit brun utan sol. No doubt, Ida Weiss. Jag hade ganska så låga förväntningar just för att det inte är någon color guard i de här. Och jag tänkte att jag suger på brun utan sol, jag kommer att få det fläckigt. Och så vidare. Men jag har inte fått det fläckigt en enda gång med Ida Weiss brun utan sol. Det här är moussen. Jag började, första gången jag provade den så började jag med sprayen. Och sprayen tyckte jag om. Absolut, det gjorde jag. Men jag ville prova moussen så jag köpte den istället nu. Och den här är medium dark. När jag köpte den fanns det två nyanser. Och då var det den ljusa utav dem och sen så var det den här medium dark.
Och eftersom att jag aldrig blir tan, jag blir aldrig solbränd för 5 öre, för jag har världens sämsta pigment, så vill jag ha en lite mörkare brun utan sol för att inte ens den ljusa fäster på min hud. Jag har varit så nöjd med den. Den är enkel att applicera. Det är som sagt ingen color guard på den, så du vet inte exakt vad du har lagt. Men man känner vad man har lagt. Jag tänker att det är inte så svårt. Eller? Den har varit en stor favorit. Och inne på samma tema så har jag också älskat hennes face lotion. Och det är self-tanning face lotion. Och jag tror bara den här finns i en färg. Och det är en sån här... vad heter det? Det är en brun utan solkräm för ansiktet. Så den här har varit svinbra att ha till. Den lägger en fin färg på hela ansiktet så länge som man smörjer in överallt. Jag hade ett problem första eller andra gången jag använde den. För jag hade druckit vatten precis efter. Alltså ur kranen, sådär. Och då hade det lämnat fula märken runt mina läppar. Och sen är det tredje och sista grejen ifrån Ida Bay. Och det är den här. Det är The Shimmering Oil. Jag trodde att det skulle vara mer som en spray, att du sprayar och sen är du färdig. Men om ni ser här så kommer allting på samma ställe på mig. Så jag har alltid fått smörja in mig. Eller använda händerna till att smörja in den helt. Men den ger ett sånt fint glöd. Och man kan lägga lager på lager utan att det blir för fett, eller vad man ska säga. För oftast när man smörjer in sig med en olja eller något så kan det liksom... Man kan känna sig så fet. Den luktar så gott. Verkligen. Så den har också varit en favorit. Så det är de tre grejerna från Ida Bay som jag verkligen har älskat i juli månad. Jag har älskat dem. Älskat dem. Älskat dem. Sen hoppar vi över till smink. Min absoluta favorit Beauty Blender är inte den vanliga Beauty Blendern som många andra pratar om. Utan min favorit är den från Hiccup. Det är den bästa sminksvampen. Det är den bästa sminksvampen som jag har använt någonsin. No doubt. Alltså överhuvudtaget. Jag har provat många olika beauty blenders. Jag har provat H&M's egna, Kicks egna beauty blender. Jag har provat Real Techniques, jag har provat Isadoras. Hör för mig, hade någon. NYX hade nog också någon, tror jag. Om jag inte minns fel. Men Hiccup, absoluta bästa sminksvampen. Det är den stora modellen, den kommer i 2-pack. Det är en liten modell också, men jag har svårt för de här små. Sluta aldrig göra den här. Snälla. Nästa favorit är Isadoras Active Foundation. Det är deras All Day Wear Makeup Active Foundation. Jag har den i Light Honey, nummer 12. Och den är lite för mörk för mig när jag är som blekast. Jag blandar ut den med ljusare foundation för att få min färg. Men den funkar absolut jättebra när jag är brun utan solad. Nästa favorit, också smink, är... Kicks highlighter från den här festivalkollektionen som de har haft nu i sommar. Den är lite söndrig, så jag kan inte öppna den allt för mycket. Men det är den jag har på mig här. Och ni ser ju. It's on fleek. Så den har varit en favorit. Som sagt, min är sönder, vilket är väldigt tråkigt. Men det är inte Kicks fel, utan det är någon annan i golvet. Och jag är sjukt nöjd. Jag är väldigt glad att jag... fick tag på den. Jag vet inte om den borde fortfarande gå att få tag på, men jag är inte helt hundra. Jag har 2 favoriter kvar. Och det ena är det här torrschampot. Jag tappar bort locket. Har ingen aning om vad det är. Men det är ett dry shampoo ifrån Lians. Och det är deras dark. För jag är ju brunett som ni ser, och jag får världens fulaste utväxt. Och den här inte bara ger mig alltså rent hår, utan den lägger på en sån, alltså den lägger på färg. Eftersom att den är mörk. Och jag täcker min utväxt med den här. Jag köpte den här för jättelänge sedan. Provade den och tänkte att batist var bättre. Och sen så tog mina batist slut. Jag provade den igen och blev helt kär. Jag fattar inte vad jag höll på med. Den är bättre än batist. No offense, men det är den. Jag får snyggare färg av den i alla fall. Alltså här. Och det är det jag använder det till just nu. Mina sista favoriter, det är mina sommarband. På sommaren så går jag alltid iklädd armband utav väldigt många olika slag. I år har det blivit Fuck Cancer-armband. Det ena, det här svarta, det är ifrån Mot Cancer. Och det andra är från Fuck Cancer. Och vi fick de här i sommarpresent utav jobbet. Vilket jag tycker är bland det finaste som kan ges. Alltså,
Jag är tacksam över att vi får alltså, sommargåvor överhuvudtaget på mitt jobb. Men att få en sån present, det betyder mer för mig än att få ett påslakan eller en väska eller något sånt där som vi har fått förut. Så att jag var supernöjd med den här. Och jag bär alltid massa såna här armband på sommarna, för dels tycker jag att det är fett snyggt att ha på armarna. Och sen står de här, just de här två, för väldigt bra saker. Och jag hoppas verkligen att pengarna man lägger på de här armbanden kommer till användning för forskningen mot cancer. För det är en hemsk sjukdom, verkligen. Det var allting jag hade att visa idag. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att titta på den här videon. Innan mitt batteri dör igen så ska jag säga hej då och tack för idag. Vi syns snart. Jag hoppas att ni har det bäst. Puss och kram. Hejdå!